Ja, det här är sommarvloggen. Jag är ute och går på en stig. Sen ska ni få se lite från gammal klosterruin. Även där borta. Vissa delar. En jättefin sjö har vi här också. Det var jättekul. Jaha. Någon form av klosterruin. Får vi se. Tydligen någon gammal munk som har varit här då. Där fortsätter munkastigen. Och där uppe har det stått kyrkor och grejer. Ja, det var ju trevligt. Ja, där är vi någonstans som heter Ramundeboda. Kollar på. Det är olika saker här. Jag rekommenderar. Var en del att titta på som ni ser här. Så har de en liten servering också. Jättefint. Ja. Ja. Jag avslutar väl den här dagen. Hoppas att vi ses nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hej då.